Tjena, det här är Lushy McAndrew. Och idag ska vi ta en koll på Show It Tail Grabs. Du bör kunna pop Chavits innan du försöker det här tricket. Det är en bra idé att silvertejpa nosen när du lär dig här. Det kommer minska risken för skador. Så låt oss kolla på fotpositioneringen. Så din framfot är detsamma som vid en pop Chavit. Din bakfot i mitten av tailen och din framfot där är bekvämt. Så du ska i stort sett göra så här. Så, böj benen. Poppa brädan som är en pop shout. Så fort du poppat måste du börja räcka dig efter nosen. Gräva nosen när den poppar upp i din hand. Notera att du grävar brädan framför dig snarare än bakom dig. Låt din hand följa med brädan. Eftersom den redan är i rörelse på väg till rätt plats behöver du inte göra så mycket mer än att följa. Catcha brädan med din framfot. Släpp grabben och landa. Här är tricket i sin helhet. Okej, så nu kan du show it tail grabs, så gratulerar och ses nästa gång.